Ja, 1, 2, 3, 4. Är det bra? Ska jag börja? Okej. Okay. Hejsan allihopa, jag heter Annika Widén. Jag kommer egentligen från Sundsvall, fast jag har bott i Rom i 30 år. Och nu är jag här i Göteborg. Och det trodde jag ju aldrig skulle kunna hända mig när jag började skriva den här boken för 4 år sedan. Jag har alltså skrivit en bok som heter Äntligen fri. Den är slutsåld här idag. Men om ni vill köpa den så kan ni bara gå bort till tjejerna här borta. Beställa den så får ni det 30-35 kronor billigare än vad den kostar på nätet. Den här boken handlar alltså om hur det kan vara att bryta sig fri. Fri från ett destruktivt förhållande. Jag levde i ett destruktivt äktenskap i 26 år. Jag blev inte fysiskt misshandlad, men det kan vara precis lika jobbigt att vara psykiskt misshandlad som att vara fysiskt misshandlad. Att vara psykiskt misshandlad betyder då att man bryts ner sakta, man utplånas, man har ingen egen vilja till slut. Och man tänker en annan människas tankar, man lever en annan människas liv, till slut så blir man någon annan. Och det här händer så sakta att man inte hinner märka det själv. I mitt fall så var det ju så att det var en väldigt speciell person som här, hon är med i min bok, kom. Som upptäckte att jag mådde väldigt, väldigt dåligt. I boken heter hon Carla, där hennes man Ferdinando. Och vi kan säga att de var de som faktiskt räddade mig från mitt äktenskap. De väckte mig ur mitt ide. De gav mig liv igen, de blåste liv i mig igen. Så att det jag vill med den här boken, det är egentligen att säga så här. Känner ni någon som har förändrats, som inte är den som hon eller han var innan ni lärde känna dem, så kan ni tänka, försöka fråga er själva, vad beror det här på? Varför är inte den här människan som hon var förut? Varför vill hon inte komma ut med mig och äta en pizza? Varför vill hon inte gå och dansa med mig? Varför sjunger hon inte längre? Varför skrattar hon inte längre? För att när jag skrattade för första gången på 26 år så fick jag träningsvärk i kinderna. Och det är inte normalt. Så de förstår inte svenska, säger de. Men det gör ingenting. Vi har en tolk här, en annan vän som kan tolka om de vill prata med dem. Jag tänkte läsa lite grann om hur det var här i början av mitt liv i Italien och varför jag åkte dit egentligen. Jag och Italien och jag. Ända sedan min far tog mig hit på en resa som 13-åring har jag älskat detta land med dess varma dofter och glada människor. Jag studerade italienska i flera år och åkte hit så ofta jag kunde. Jag kom till Italien full av förväntan. Jag blev kär i dig. Du var förstående, intelligent och passionerad. Du var manlig och beskyddande. Jag älskade dig och jag skulle ha gjort vad som helst för dig. Jag gjorde det också. Jag levde mitt liv för dig och jag var lycklig bara när du var det. Vi gjorde många saker tillsammans. Vi plockade kastanjer i bergen. Vi åkte till Roms stora marknad på söndagar. Vi åkte på utflykter till små byar utanför Rom. Vi åt pizza på någon restaurang och vi drack vin till. Allt var underbart. När du presenterade mig för din mamma älskade jag henne lika mycket som du gjorde. Jag gjorde allt för att göra henne glad. Men hur är det egentligen att leva ett liv bara för att göra någon annan glad? Jag levde för att göra honom glad. Om jag sa någonting som inte han tyckte så blev han arg och skrek. Och mamman skyddade honom. Och så levde jag i 26 år. Och det var inte rätt. Så när mina älskade vänner sa, det kanske är dags för dig att vakna nu. Varför ser jag aldrig att du ler? Då vaknar jag
Och så skrev jag det här brevet till min exman då. Nu har det gått 26 dagar sedan dagen jag kom hit. Och nu har jag öppnat ögonen. Först nu förstår jag att allting blev fel. Du tog 26 år av mitt liv. Och resten vill jag ha tillbaka. Jag vill leva ett värdigt liv. Och respektera mig själv såväl som andra. Jag vill leva ett fritt liv. Där jag kan välja vad jag vill göra. Och med vem jag vill vara. Jag vill kunna diska i varmvatten. Tvätta så ofta jag vill. Och umgås med människor och vänner utan att någon ska kritisera deras handlingar. Kort sagt, jag vill leva. Det jag har börjat med den här boken, det är att göra en lista av varningssignaler som man bör vara varsam på när man inleder ett förhållande. Och det kan vara i vilken ålder som helst. Det kan vara i din ålder eller din ålder. När man börjar ett förhållande så måste man se till att man faktiskt får vara den man är. För om någon försöker göra om en till någon annan, då är det inte kärlek. Om ditt liv går ut på att försöka förstå vad han vill eller hon vill för att göra honom nöjd, då är det någonting fel. Om du har svårt att göra upp planer för ditt liv för att allting beror på hans skiftande humör, då är det någonting fel. Om du har tappat intresse för saker som du brukade tycka om att göra förut, då är det någonting fel. Jag slutade spela gitarr, jag slutade träffa vänner. Allting var så jobbigt, det var ändå så bra att vara hemma och sticka och virka och titta på tv:n. Men det är slut på det nu. Nu gör jag vad jag vill. Jag reser, jag åker, jag älskar mina vänner, jag älskar vem jag vill, jag diskar hur jag vill, jag tvättar när jag vill och jag kan ta mig ett bad. Ett varmt bubbelbad när jag vill utan att tänka på att nu är det något som skriker för att jag slösar på vatten. Och ni kan tycka att det är lite drastiskt det jag säger, att man inte får diska varmvatten. Men det kan ju vara andra saker också som man inte får göra. Man kanske inte får gå med en urringad klänning eller visa sina lår eller vara sig själv helt enkelt, och då är det någonting fel. Så mitt budskap till er alla är: om ni känner någon som inte är som de var som förut, eller om ni känner att ni inte kan vara själva i ett förhållande, då är det dags att bryta sig fri. Och det är aldrig, aldrig ditt fel om någon blir arg på dig. Det är aldrig ditt fel om någon slår dig. Det är aldrig ditt fel om någon vill skrika åt dig eller kränker dig. För var och en har ansvar för sina egna handlingar. Och det är någonting vi alltid måste tänka på. Släpp skammen. Strunta i vad folk tycker. Tycker de att nej, men varför har hon levt så här? Hur har hon kunnat låta honom skrika åt sig alla dessa år? Strunta i det. Öppna er. Prata med en vän. Hon kommer att förstå, han kommer att förstå. Prata med en mamma, en syster, en präst, en kurator, vem som helst, en grannfru som kanske förstår. Men det är aldrig ditt fel om någon gör det illa. Och det finns alltid en väg ut. Alltid. Om det är någon som vill prata med mig eller som sagt vill beställa böcker, kan ni gå dit. Om det är någon som vill prata med mig så är jag kvar en stund till. Är det någon som vill prata med mina vänner och höra hur de gjorde, om de har några goda råd att ge er eller någon vän eller någon annan, så är det bara att komma fram. Jag är kvar här en stund till. Tack.